Hej hörni, som ni har sett i dagens video så ska jag föra mitt hår hemma. Jag är jättenervös för att det var väldigt länge sedan. Jag gjorde det typ för 2 sommar sedan. Jag senast färgade håret hemma själv. Sen har jag färgat en gång hos frisören och sen har jag inte färgat något mer. Och till min hjälp har jag Ebba som inte sitter med. Om, jag var du. Ja, så skulle jag inte ha låtit henne färga mitt hår. Så det känns jättebra. Det är inte min grej. Jag kan göra en spellista med alla mina färga håret videos, för jag har en del. Vi har först, jag tror inte kanske att vi behöver använda alla de här, men det är bättre att vara kittad och redo. Jag tyckte i alla fall att de här Mood är väldigt bra och billiga. Och då har vi den här, 101 slingblond. Den här har så här hetta och sånt. Så det är bra, för det är det vi tänker använda. Ingen freestyle på Ebba. Sen köpte jag en till blekning som bara är en vanlig blekning. Jag var lite rädd, så här, tänk om det blir jättegult och man vill bleka igen. Och så vill man inte åka till affären. Sen hoppas jag att jag inte kommer behöva använda den här. Och sen har jag köpt en färg från Schwarzkopf. Och det här är en färg. En permanent färg så ska jag vara ljusare upp till 4 nivåer. Så om jag förstår det rätt så är det ingen blekning utan att det är mer en hårfärg. Om det är lite gult eller så kanske jag kommer slänga i den här för att hoppas att det blir bättre. För att då så här ser det ut på baksidan. Men vi får helt enkelt se. Det kan ju vara så att jag bara använder den där slinghättan. Och sen har vi Fenola No Yellow Shampoo och mitt kära Silverreflex. Och jag kan slänga in lite äckliga förebilder här. Det var verkligen inte nice. Alltså, det jag säger dock är att jag tycker att hårfärgen här är nice. Men den behöver bli lite ljusare här uppe. Och här bak så är det fan inte bra. Så det är egentligen mer det. Att vi bara ska slänga den biten liksom på något sätt. Så nu är det dags för kära lilla hettan. Det kommer vara så snygg. Så det går väldigt bra. Ja, det är fan. Man måste borsta riktigt ordentligt, jag har lärt mig. För annars gör jag jävligt ont. Och jag tänker att vi ska foka på den här biten. Så där, nu håller vi på. Alltså jag kollar på lite olika vis, så känns det att folk gör lite olika. Men det verkar som att egentligen ska man ha börjat nerifrån och upp, men vi är tvärtom. Det är jätteont. Åh, hörni. Vi är äntligen klara. Det har varit en jobbig process. Men sen när man kollar på videos på andra det. Då verkar typ, inte som att de tycker att det gör ont, så jag vet inte om jag gör något fel. Men jag orkar inte ner här. Men det blir bra, det är under året. Och det står ju bättre för lite än för mycket liksom. Så nu är det dags att blanda. Man kanske ska i hårfärgen först, jag väl i rötterna bara. Och sen, och så väntar vi lite mer tid på det blonda. Oj, vad det luktar starkt. Ändarna, det är ju det vi ska ta på typ allra sist, för de mår skit. Jag kan säga att jag håller på att filma en veckovlogg också. Och den kommer ju komma upp då några dagar efter den här videon. Men det kan ju vara lite kul så får ni se hur en vecka för mig som arbetslös är. Mycket alkohol. Först tog vi bara på liksom innebiten. Och nu, efter det så har jag bara tagit... Jag hoppas att hon tar i alla fall så att så här mycket av topparna inte är på. För jag tror att det är bättre att vi tar dem lite senare. Vi kommer till banken när allt är i på. Nu sätter jag på 7 minuter. Alltså det tog ett bra tag att sätta i det här. Ja. Nu är det i hela året. Så jag tänker 7 minuter. Sätter jag på 7 minuter. Som det ska och sen så ska vi jag Ebba råkade bleka lite bit här i tofsen. Du är alla omsidigt så jag hoppas att jag inte har en vit topp där. Vi sätter på 7 minuter. Och det är typ en minut kvar. Och jag spolade av den här. Med den här slingan. Och om ni kan se. Så ser den väldigt blek ut. Och jag ser inget brunt kvar. Eller brunt. Alltså jag är inte brunare. Men mörkblont. Så jag tror att det är dags att ta ut. Så jag kommer gå till duschen. Tvätta ur det här. Tvätta det med silvershampoo. Och sen kommer jag tillbaka till er. Och så kan vi ta silverreflex. Hörrni, jag är tillbaka. Och vi kan ju säga att det blev en stor skillnad. Men jag vet faktiskt inte vad man ska säga om det nu. Jag har en fläck i huvudet. Oh no! Tur att jag inte hade det längre i alla fall. Nej men kolla, vissa av dem ser ljusa ut. Men det är, kolla, ja, det är där, ser ni. Det ser ut som en liten fyrkant. Men det, ja, förutom det så det är mest det som är... Hur ser det ut där bak, Ebba? Jo. Nej, hur ser det ut?
Ser inte bra ut. Möjligtvis att det är, jag fattar inte, här, så, alltså här är det inte typ blekt. Och sen så tror jag att det kommer i alla fall, åh vad tog. Då tog jag ändå i lite på alltså. Sen ska vi ta i dem silverreflex. Alltså det känns ändå som att det båda gott förutom att jag inte vet hur det ser ut bak och den där fläcken. Men nu ska jag ta i min kära silverreflex och det här tänker jag typ en timme. Jag är rädd dock att jag kommer få helt, visst för den blir alltid lila. Så jättefint. Ser inte jättemycket men. Ja och sen tänker jag då att jag bara ska köra i silverreflex på resten. Vi har satt på en timer på 20 minuter och då efter typ 10-15 nästan, för det är så ljust här. I alla fall kommer jag lägga här, den här biten. Kommer jag lägga silverschampo för att luggen blir alltid helt lila och det är också där det syns mest. Så hellre lila hår här bak och inte här. Jag tänker helt enkelt så här att jag gör så, sköljer ur det och sen kommer jag tillbaka till er när det är förmatt och klart. Så här ser det ut. Jag tycker det blev bra. Alltså frisören har ändå gjort ett bra jobb. Det blev ju jättegjort. Om man jämför, vi hade ju typ samma hårfärg innan. Ja. Oj, fast nu ser det ganska lite. Men man ser det här i... Jag har ju typ gult hår. Man ser det här i kallare. Jag hade kunnat haft i silverschampot lite längre. Men nu slapp jag i alla fall grå eller inget lila liksom. Och slingorna ser ändå bra ut. Jag visste ju att hela utväxten är såklart skulle försvinna. Jag vill ju ändå att det ska växa ut ganska naturligt. Annars hade jag ju helt blekt håret. Det enda är den lilla fläcken. Men för att jag måste ju kolla så här. För om man kollar så ser man det inte. Och sen kanske i framtiden då tänker jag att jag kanske bara lägger i den där blonda färgen. Och jag behöver liksom fräscha upp det. Och sen här bak ser det ut så. Jag tycker det ser ändå fräscht ut. Men det ser väldigt fräscht ut. Det känns som jag har varit hos frisören. Och satsa ny karriär. Det känns ändå ganska fräscht. Det känns, och det känns inte tjockt så torrt. Nej, och det känns tjockt i topparna. Jag var rädd att topparna skulle gå av typ. Nej, det känns bra. Jag är jättenöjd att mitt hår pallade i det här. Sen kanske jag ska klippa mig senare också. Men bara topparna lite liksom. Allt som allt, jättenöjd. Och jag kan skriva exakt där nere alla produkter som jag har använt. Och så kanske jag också kan länka dem om jag hittar dem. Så att ni kan rösta. Men jag rekommenderar här. Det är mig som besök. Du överträffar i alla fall mina förväntningar. Men mina förväntningar var väldigt låga. Jag är stolt med tanke på det. Det var i alla fall allt för den här videon. Ge vidare en tumme upp om ni vill ha fler hårvideos. Och kommentera som alltid om ni undrar något så svarar jag. Ni får ha det så bra. Så ses vi. Hej. Hej.